kunna bromsarna hindra automobilen att gå baklänges? Ja. Finns anordning som hindrar automobilen att komma igång av sig själv? Ja. Utsläpper motorn rök, ånga eller illaluktande gas i sådan grad eller på sådant sätt att olägenhet därav kan uppstå? Nej. Besiktningsinstrumentet för denna Benz Tourenwagen är daterat Stockholm den 15 maj 1907. Fabriken i Mannheim i Tyskland är mycket stolt över bilen, som bara tillverkas i några hundra exemplar och betingar ett pris som i dagens penningvärde är cirka 2 miljoner kronor. I reklamen sägs att endast en kula går fortare, vilket med tanke på att motorn är på 40 hästkrafter och bilens vikt nära 2 ton torde kunna betecknas som en lätt överdrift. Det är prins Eugen Napoleon Nikolaus, målarprinsen, här resklädd i entrén till stadshotellet i Simrishamn, som är ägare till bilen. Han är mycket motorintresserad. Faktum är att han har en likadan Benz till. En av dem har han köpt av tyske kejsern Wilhelm den andre. Men om det här är just den går inte att avgöra. Det var igår, den 13 oktober 1911, som prins Eugen tog in på stadshotellet. I Simrishamnsbladet kan man läsa: landsvägen kom den gamla krigarkungen Bernadottes ättling i tredje led, den enkle målarprinsen, till oss. Snart är det dags för avfärd. Ett par pojkar i skolmössor som visar att de går i första förberedande tittar intresserat på, liksom en servitris i fönstret på Syltan, en tredje klassens restaurang som är annex till stadshotellet. Det doftar höst och luktar häst från spillningen bredvid bilen, där de står och väntar, för alla är ännu inte på plats. Så flätten är nerfälld, för det är hyggligt väder. Och här är de på väg. Han som just äntrar upp med ryggen mot kameran är konstprofessorn Gustav Cederström, han som målat Karl XII:s likfärd. Egentligen tycker den konservative Cederström inte alls om målarprinsen, som han anser vara en revolutionslismare inom kungahuset och en orm bland kulturens beskyddare. Fast det säger han förstås inte högt. Det ser ut som det sitter en mumie i baksätet, men det är bara friarinnan Hilda Eleonora Henriette Dorothée Amelie Coyett som svept in huvudet för att skydda sig mot den höstliga fartvinden när Benson kommer upp i varv med sina 40 hästar. Friarinnan är slottsfru på Torup som bilresan utgått från. Hon är stiftande ledamot av Vetenskapssocieteten i Lund och kallas Skånes okrönta drottning. Prins Eugen sitter bredvid henne halvt skymd av hennes vänstra hand. Hennes man, hovmarskalken Gustav Johan Coyett, står upp och verkar leta efter en slant att ge dricks till hotellpojken till vänster om honom. Allvarlig i vit skjorta och slips övervakar källarmästare Hjalmar Svensson prinsens och det kungliga sällskapets avfärd. Hjalmar Svensson är känd för sina välkomponerade och festliga måltider, så prinsen har säkerligen bjudits på furstlig spis. Och här framme står chauffören, tidigare hästkaren i kungliga stallet, Gustav Sund. Han har böjt sig ner för att dra i stadsväven. Om Gud vill, och det vill han säkert, går Benzmotorn igång. Och prinsen och hans frihärliga sällskap kan susa fram genom det höstliga Skåne till Krageholms slott, där lunch ska intas hos greve Brahe.